Hallå, Bumbi. Hallå, ja. Hallå. Hör ni mig nu? Ja, vad bra. Nu fick jag igång djuret. Hej. Nu hör vi. Nej, det. Ja, du hade lite frågor. Ja, men jag fick ju inte svar på det. Jag skrev ut ett meddelande till, för du vill ju att man ska höra av du sig. Du kan sätta mig. Igång kommentarerna, så det är lugnt. Jaha, ja, det är okej. Okay. Ja, jag blir med. Vad sa du? Du ställde en fråga till mig på meddelande för en timme sedan. Ja, och jag fick ju svar om någon Kalle och någon tant och 3 kronor och epatraktorer istället. Ja, som sagt, jag kunde inte ta det seriöst för att jag fattar inte vad du menar. Så jag har ingen aning vem personen är, så du får gärna förklara. Precis. För jag fattar inte vem personen är. Jag har ingen minne av det, men att det var en kille som var typ 12 år och drev med mig. Så det är den enda killen jag vet. Är det en tjej eller kille? Det är en 12-åring som har skickat swish till dig som... Nej, men det säger mig ingenting. Du måste säga namn så jag fattar. För jag pratar med en tjej just nu. Hon ser ut som 12 och säger att hon är 19. Hon sa att hon var 19. Jag pratar med henne röstmedlande idag och sånt där. Jag tror du vet vem det handlar om. Nej, jag vet inte. Ingen aning. Jag vet inte. Du måste förklara. Du får vara med tydlig i ditt tal. Alltså. Jag fattar inte vad du pratar om. Men det är en tjej som har erbjudit sig att swisha till dig och du har tagit emot den swishen. Jag har ju screenshots på det. Men kan du berätta när exakt? För jag har haft stream nu i 2 veckor så jag har ingen aning om den här swishen. Swishen kan du få. Det är 1 april fick du den swishen. Okej, okay, hur mycket då? 200 kronor vid 2 tillfällen. Okej. Okay. Mm. Det enda jag minns som jag har fått 200, det var en tjej som är 19 år. Hon säger att hon är 19, hon har skrivit att hon är 19 och hon har ljugit. Jag frågar henne, jag tycker du ser lite liten ut. Hon bara, nej, jag är 21, jag är 19. Och sånt där sånt. Kan det vara en tjej eller? För jag har henne på luren här faktiskt. Och jag har precis pratat med henne och hon säger att hon är 19, säger hon. Mm. Jag sa till henne att jag vill inte ha dina pengar om du är typ 12, men hon säger att hon är 19. Och hon ser ut som typ 19 också. Vem menar du då? Vill du säga namn på henne? Men vadå, inte vill ha pengar, då har jag fått pengar ju. Ja, alltså folk swishar ju, sen så berättar hon efteråt till gamla med och säger aldrig hur gamla med innan. Okej, okay, så... Det är ju inte mitt ansvar då ju. Nej, för den swishen fick ju du in ganska tidigt och jag tror det var 6 eller 7 minuter senare så spelar du för det, så det är ju svårt att fråga dem efter man har använt dem. Jag kommer ju inte ihåg vilka som swishar och det var ganska länge sedan, det var 2 veckor sedan 1 april, det var jättelänge sedan. Mm-hmm. Men det har ingen betydelse. Men alltså det spelar ingen roll alltså, om personen hör av sig till dig. Då gjorde den det med uppsåt för att sätta dit mig på något som jag inte har gjort något fel. För att jag har ju bara liksom spelat efter mina gameshow som vanligt. Liksom. Nej, den här personen hörde av sig till mig för att hon blev rädd att hennes föräldrar skulle bli arga på henne i och med att hennes... Men snälla hjärtat, säg vem det är. Lyssna klart istället. Ja, jag lyssnar. Det är klart jag lyssnar. Och hon vågade inte berätta detta för sin mamma. Och så jag fick övertala henne att jag skulle få ringa till hennes mamma och berätta för henne. För att hon trodde att hennes mamma skulle bli arg. Trams. Det är ingen som har swishat mig som är 12 år gammal. Det är ingen som har swishat mig som är 12 år gammal. Nej. Visa printen, visa swishen här. Visa nu swishen då, att den är 12 år. Du får se det imorgon. Imorgon kommer du få se det. Men som sagt, ja, så länge jag har ett gott hjärta och alltid betalar tillbaka så är det ingen fara om den har swishat hur gammal den är, så får den alltid pengarna tillbaka ändå. Ja, men det kommer de inte få, för jag erbjöd ju mig att betala de pengarna, men det ja, så du ska inte. Också, ska den få 5, ska den få 800 då? Ska den få 400 av mig och sen 800 av dig också då? Men du vet inte vem det är. Vad sa du? Du sa ju att du inte vet vem det är. Nej, men jag menar bara att personen oavsett ska ju få pengarna tillbaka, för jag vet ju inte vad du menar, men alla får alltid pengarna tillbaka, alltid. Jag är alltid ärlig, det vet alla. Det är jättemånga som skriver i mina streams och vi kan alltid få lita på Emily, för alltid pengarna tillbaka. Det är 5, 6, 10 stycken varje dag som skriver det, så jag kan intyga det. Och den personen, vem den hon, hen, han, hen är, så kommer den alltid få pengarna tillbaka. Jag får ju 15 000 varje månad, så inga problem Simon, det vet du också. Det är bara att ni försöker ge content, ni mjölkar sönder Krippa, försöker hitta alla fel på honom och sånt. Det finns inga fel på Krippa, ni försöker mjölka sönder. Ni har inget content kvar, så nu försöker ni mjölka mig. Alltså, det är jobbigt att vara svårt att vara relevant på YouTube, eller? Nej, men vänta lite, Simon. Vad har Krippa med det här att göra? Det jag menar är att ni mjölkar content på alla. Ni försöker hitta fel på alla kreatörer. Ni hittar inget fel på mig. Att det är en 12-åring som har swishat 100 spänn. Vad fan gör det om 100 år? Alltså, det finns väl värre saker på YouTube än så. Problemet är ju att jag har... Inga problem var det problemet, utan detta är att han får alltid... Alla folk får pengarna tillbaka varje gång den 19:e. Det är ingen... som inte får pengarna tillbaka den 19:e. Nej, men du vet inte ens den här procentuella insatsen tillbaka när du utlovar grejer.
Men som sagt, om någon swishar 200 så får de ju dem tillbaka. Det är det här med 3000 vi säger. Om någon swishar 3000, då delar vi på vinsten. Det är stora summor, inte småpengar. Mm, det är alltid samma sak. Vi kör, vi kan vara regler, mina streams. Men om jag säger så här, jag hade inte tänkt att prata något speciellt mer om det. Och det sa jag för länge sedan. Jag har reagerat på saker istället när du själv har suttit i live. Det har du tittat på. Ja. Men det har ju bara varit egentligen spekulationer tidigare om att barn, precis, jag har aldrig lånat av barn innan, det vet du. Men om det är något barn nu som har gjort detta nu, då är det ju jävligt kul att ett barn har gjort det. Liksom. Jag tar inte emot pengar av barn, det gör jag aldrig. Är det någon som är 12 år så var det som jag sa att han ville jävlas, för han ville bli lite famous. Och så här. Ja, men då säger vi så. Vi utgår ifrån att tidigare har det inte varit några barn. Vi säger det, men nu finns det ju ett barn. Alltså, det finns ju ett barn. Ja, men alltså, på riktigt, Simon, nu får du skärpa det. Skärp det nu, för fan. Med vad? Ja, men detta är löjligt det ni håller på med. Att någon har swishat med 200 kronor som får tillbaka om en vecka. Ja, men vad gör det? Alltså, de får ju tillbaka. Men vad sen, då, vad jag inte, sen, så tro, sen tror jag inte ens att det är någon som har gjort det. För det känns som att du driver lite. Du prankar mig. Du prankar mig. Hitta alltså, på, Emily, eller? Det är ingen som hört av sig till dig. För du har inte sagt något, eller hur? Emelie, om du kan andas och låta Simon få tala någon gång också. Jag menar bara att om Simon, nu har Simon chansen att berätta sanningen. Då, istället för att göra det videon på YouTube. Kan du berätta, för nu pratar jag. Kan du berätta, Simon, vad personen heter så jag kan få kontakt med den personen. För den har varit jävligt elak mot mig. Den personen lurar ju mig. Den lurar mig att säga att den är 19 år. Det är inte snällt. Är det en tjej eller kille? Du har ju redan terrat både henne och hennes mamma idag. Jag har inte terrat hennes mamma, för jag har inte pratat med någon idag. Jag har sovit, jag vaknade precis, så det är lugn, Simon. Men alltså... Powerline. Alltså jag fattar inte vad du pratar om. Vem, då är hon ju avslöjad, för då kan jag se vad hon heter. Ska jag kolla vad hon heter? Alltså jag fick ju låna hennes inlogg, Emily. Fick jag ju göra till Instagram och kolla det ni har skrivit. Sen är ju du som vanligt att du tar bort massa meddelanden. Ja, är detta Malva? Heter hon Malva? För hon säger att hon är 19 år. Jag har bildbevis på det. Hon ljugit för mig. Alltså hon ljuger för mig. Nej, jag frågar, det är ingen Malva. Är det Malva? Nej. Nej, du vet jag inte. För jag har inte pratat med någon på röstmeddelande idag. Då ljuger du då. Det går så mycket, Simon. Vem har jag pratat med idag mer än Malva? Ja, men du får väl se det i videon imorgon då. Nej, men jag har inte pratat med någon idag. Jag vet ju om det själv. Jag har inte pratat med en enda. Jag har sovit hela dagen idag. Alla vet om att jag har sovit. Jag har inte varit online på 8 timmar. Så vem är det jag har pratat med? Vilken tid idag vill du säga då att jag har pratat med henne? Ja, vem av dem? Vilka vem av dem? Jag pratat med en transsexuell kille som är 38 år och sen pratat med... Men alltså, du outar hela ditt chattfält just nu, vet du va? Ja, okej. Okay. Vadå outa chattfält? Ja, men du går igenom varenda kotte du har skrivit med. Du borde ju ändå veta vad det är Simon pratar om. Om det är så att han sitter alltså, på... Alltså helt enkelt, jag vet inte vad man pratar om. Jag fattar inte. Alltså, jag får gärna förklara så jag är i alla fall med i svängarna. Jag fattar inte. Jag har pratat med en kille. Då får du lyssna på honom ordentligt också istället för att... Men sluta säga att jag inte lyssnar. Vi pratar ju normalt. Men det gör du ju inte. Du avbryter honom hela tiden. Låt du avbryter mig nu. Jag lyssnar. Vi har en dialog här. Men han måste förklara. Så Simon, förklara vad du menar nu så vi kan lösa det här. Så att du förstår bättre. Ja, men jag skrev ju en fråga till dig här på TikTok. Som du alltid har sagt när det kommer till alla andra att ingen hör av dig. Jag har inte alltid sagt det. Ja, det är bara du som hittar på det. Vi ska låta bra. Jag har alla kontakter med alltid. Bryter vi igen och du lyssnar inte färdigt. Men han ljuger ju. Han måste ju stoppas. Han ljuger. Så att ingen kontakter med. Det är jättemånga som skriver till mig varje dag. Nej, men du har sagt när kreatörer har gjort content på dig att det är ingen som hör av sig till dig och frågar dig om det din har jag aldrig sida. Sagt, Simon. Det har jag aldrig sagt. Jag har inte sagt så. Det är någonting du hittar på. Okej, då hittar jag på det. Men då säger vi så här då. Jag skrev till dig och frågade vad du hade för kommentarer kring att du ska ta emot Swish från 12-åring. Och då skickar du om allt annat som inte ens hade med frågan att göra. Och då tänkte jag, nej men då har ju hon gett sin kommentar. Eller hur? Hallå? Du har stängt av micken, Bambi. Hallå? Hör ni mig nu? Nu hör jag dig. Nej, men jag sa bara att jag tyckte det var så tramsigt. Jag drev tillbaka. Jag kan inte ta det seriöst. Det går inte alltså. Nej, men då har ju du gett en kommentar. Och jag har gett en kommentar. Då får ju du själv se det i en video. För det har ju bara varit, tidigare har det ju varit spekulationer kring att det har varit barn som har swishat. Och nu när jag fick till med det här att nu stämmer det. Nu finns wow, det nu gjorde den personen ett fel. Nu ska det hänga ut mig för att ett barn har swishat en gång. Liksom, ja, men det, på typ 3 år. Ja, men när jag har ljugit i 3 år innan. Alltså det är så här, det är jättelöjligt. Jättetramsigt.
Ja, men det spelar ingen roll om det är bara ett barn eller om det är... Ja, men det spelar ju roll för att det barnet prankar ju dig. Han lurar ju dig, gör hon. Om det nu är. Okej, så då har både barnet och dens mamma valt att pranka då. Så men jag fattar har... inte. En mamma? Är det en mamma? Jag fattar inte. Är det... vem heter hon? Jag vet inte vem de här personerna är. Jag har ingen aning. För de är ju inte... de är anonyma säkert. De har säkert ingen bild eller så. Så man inte kan jo, se det har de. Jo, det har de. Får jag fråga, hur gammal är mamman då? Vad det med saken och jag men nu får du ju svara på mina frågor Simon, nu får det är inte bara du som ska fråga, det är jag lite min content på dig. Jag har faktiskt inte frågat. Jag gör video som dig också Simon, det är inte bara du som tror att du ska få content, jag får ju content tillbaka när du är borta också. Ja, det är många på min sida, du ska veta, det är inte bara du som, bara för att du har många följare, tror inte att folk tror på vad du säger alltid, folk fattar att du också gör fel. Vi är ganska trötta på det med. Ja men det är klart att så är det absolut. Men om vi återgår till frågan. Nej, jag har inte frågat mamman hur gammal hon är. Nej, men om vi kommer till saken nu. Du vill ju bara släppa den här videon imorgon och visa om det. Den enda personen jag har pratat med, det är en tjej som heter Malva som är 21 år gammal. Och jag har pratat rusmedel med henne. Och jag sa så, vet du vad Simon, han som är jättestor på YouTube. Men alltså, han har typ men lyssna nu Simon, då vill jag prata. Så sa jag till Malva, den här tjejen, att Simon säger att du är 12 år, så skrattar jag jättemycket. Hon bara, nej, jag är 21, säger hon. Jag har bildbevis på det. Fast nu pratar du ju om någon som är helt okänd för mig. Men jag vet inte vem är, alltså jag fattar inte. Vem är det som är, alltså jag fattar ingenting. Nej, men nu pratar du ju om någon, jag vet, hör men det är någon jävla gissningslek här Simon. Är det gissningsleken på gång här? För jag fattar inte, vad är vitsen med att jag ska behöva gissa vem den här personen är? Nej, men du behöver inte gissa. Jag skrev till dig om du ville ge en kommentar för att du skulle få chans att yttra dig. Ja, så du vill bara göra en video, sen så vill du inte ha några, vill du inte att jag ska veta förrän imorgon då? Ja, är det inte bättre att du berättar vem den personen är så jag kan swisha den nu direkt istället? För jag har ganska mycket pengar, inga problem med den pengar som sagt. jag tror inte det spelar så mycket roll om hon får tillbaka pengar. Det är det som är grejen, att det är inga problem med pengar, men det är det du får. Det låter som att det är värsta grejen. Åh, 400 spänn, liksom, gud vad mycket. Det är inga pengar för mig, liksom. Jag vinner tusentals kronor, jag kan spela bort 97 000 på en dag. Så det är inga problem men med mig. För dig kanske inte är det. Men nej, men det jag säger, varför sätter du försöker hitta på fel när det inte är några problem? Du heter kanske bara det problemet, för du har problem med andra. Men jag har inga problem med den personen och den har inga problem med mig heller. Men den... Nej. Jag vet ju inte, jag vill veta vem den personen är. Vilken person? Du pratar ju om någon som har tydligen swishat mig 200 gånger 2, säger du. Men han har ju kontakt med den personen. Ja, men jag har inte kontakt med den, för det var ju länge sedan. Nej, och då han säger att han har skrivit till mig idag, den personen, den killen, någon kille. Vilken kille? Jag har inte pratat om någon kille. Är det någon transsexuell kille eller någon bög? Nej, trans, snälla! Eller? Nu, är det någon queen, drag queen kanske? Den här, jag... jag vet inte vad jag ska säga. Vad fan hände? Jag vet inte vad jag ska säga, kära tittare, faktiskt. Drag quiz. Nu hallå Emily. Vad fan försvann ljudet? Hör ni inte mig? Nu hör vi dig. Nej, men jag bara fattar inte alltså. Är det någon drag eller bög eller vem är det? Nej men alltså. Nej. Jag fattar inte. Vem är det ni snackar om? Kan ni det julafton här? Det är surprise. Du hoppar ner nu alltså. Det här går ju inte. Jag skickar ner henne. Ja, men det här kan vi inte sitta och hålla på med. Det går inte, alltså. Ja, det skulle jag inte ta upp. Jag ber om ursäkt för alla människors, på alla, till alla, om alla människors vägnar. Så vad fan var det här? Ja, men det här, vad heter killen? Men jag har inte sagt att det är en kille. Och sen börjar han nämna 17 andra olika läggningar som hade med saken att göra. Marcus de Mortes.